Minuter till start. De är iväg. Där invändigt nummer ett Paradox. Utvändigt nummer två Dear Farmer Henry. Sedan följer sex Digital Import. Som fjärde tre Simbe Gagarin. Var i tredje nummer fem Le Samuel. Som är på väg fram via spåren. Längre ner finns också åtta Triton Pride. Men där framme har vi nummer ett Paradox. Följt av nummer två Dear Farmer Henry. Trea på innerspår, sex Digital Import. Fram via spåren 5, Le Samuel som har fått jobba i tredje spår. Likaså nummer 8, Triton Pride. 500 meters passering, halvvarvet på kilometertiden är 15,5. Lägger ner som 4 på innerspår, 9 Västerbo Home Run. Vidare i spåren 8, Triton Pride. I andra spår 3, Simb Gagarin. Följt av 4, Enzo Boe. Det är bakom 10, Lucky Nelly invändigt. Följt av 11, Midas Metan. Avslutar ju 12 JAS SS. Knappa 1300 meter kvar. Ett Paradox leder. Snett på utsidan 8 Triton Pride. Ryggledaren för nummer 2 Dear Farmer Henry. Kommer upp till 1000 meters passering. Varvet på en 16,5. Andra ytter 5 Le Samuel som har problem att följa i nuläget i alla fall. Lägger ner invändigt nummer 9 Västerbo Home Run. I andra spår följer 3 Simb Gagarin som nu är på gång i tredje. 3 Simb Gagarin på gång här ute i spåren. På väg att runda nummer 5 Le Samuel. Vi har ett Paradox där framme i täten. 8 Triton Pride på utsidan. Fram där bakom i andra spår nummer 3 Simb Gagarin som fortsätter sitt avancemang i tredje. Det biter bra för nummer 3 Simb Gagarin. Vi har det framme nummer 1 Paradox. Längre ner finns också nummer 6 Digital Import. Men där är framme nummer 1 Paradox som leder. 8 Triton Pride. 3 Simb Gagarin som kommer här ute i tredje. Tar upp jakten på ledande nummer 1 Paradox. Mellannästa där också nummer 10 Lucky Nelly. Kommer här i utgången av den sista svängen ett Paradox leder. Provar i tredje det gör nummer 3 Simb Gagarin. Ett Paradox, 3 Simb Gagarin kommer här ute i spåren och tar upp jakten. Det är fortfarande nummer 1 Paradox. 3 Simb Gagarin upp på dennes utsida. Hårdnar till här den sista biten in mot mål. Nummer 3 Simb Gagarin. Resultat lopp 7
55 V42 här segrade nummer 3 Sim Gagarin och Niklas Hammarström, 2 nummer 1 Paradox och 3 nummer 11 Midas Metan. Ordningsföljden 3, 1 och 11. Sim Gagarin är uppfödd av Ulrik och Ylva Lind. Äger gör Ronny Limell, Tommy Eriksson tränare Niklas Hammarström körde till segern, segertiden 16.00.